Nu ska vi dra till Ejdar och köra nästa kranmärkning. Idag är jag med Anna. Ska vi se om vi kan få ytterligare en kranmärkning i hand. Lite blommor, va? Blommor behöver jag. Blommor behöver vi. Ja. Rakt fram. Kranmärkning är en hållbarhetsstämpel från Trollhättan Energi som innebär att man ska välja kranvatten istället för butylerat vatten. För vi har ju ett så jättegott vatten här i Trollhättan. Och det är också väldigt prisvärt och närproducerat. Då är vi på Ejda. Gör kranmärkning nummer 2, 2020. Jag tänker mig att jag ger blommorna till dig, Henrik. Tackar, tackar. Så, ja precis, så det är det ju. Så lämnar vi diplomet till dig. Tack så hemskt mycket. Varsågod. Vi ser det som en naturlig del i vår verksamhetsutveckling. Att vi vill minska vår klimatpåverkan och genom att använda kranmärkt vatten så vill vi bidra till en bättre miljö men också en allt mer hållbar arbetsplats. Vi har köpt in lite vattenflaskor så man kan fylla på med kranvatten istället för att köpa vatten givetvis då. Vi har köpt in lite nya karaffer eller fler karaffer så att vi kan använda kranvattnet på våra interna möten och så vidare. Men sen också såklart att vi pratar om det. Ja. Varför gör vi det? Både som berättar internt men det kan ju vi också berätta externt till våra hyresgäster och kunder och så vidare också, såklart. Tack så mycket! Lycka till! Tack så mycket!